هاي انت لا تحنا في الورق شو ما طلع عليه أروح من الجنة والله أنا وجنة نتكلم Oh my god! نقوم بحايفة هكذا هاي السقاية يلا إلا أنكو استاجيو تيس يا سي ستوب مش تقوم معي يا هي كان قفنا هاي kom تفضل kom Lite framåt. Framåt. kan du gå tända kan du gå Nej, tända men sätt ner henne. Sara Vadå? gå tända hej hej så inte är det Stopp. kom mot mig mamma Det var det. inte är det Sara. eller så hej Okej, stopp. kom hej Sara. Okej nu. Ta bort det, hon kan inte sitta. Ta bort det du. Men nej, låt henne sätta sig ner. Ta inte bort den. Vi ska kasta. Okej, ta bort du ska kapsla surprise Var är du? Ditt nya vardagsrum, mamma. Hon är jättechockad. Mashallah. Sant. Låt börja. Ja. Är du glad? Det var väl fint? Hon är Så jättechockad. chockad. Nej, mamma. Du får inte ha. Min älskling. Ja.